allihopa. Dogge här ger mig video för idag extra igen. Och då ska vi köra Happy Wheels Grand Finale. Det är sista delen nu, Happy Wheel. Bros där för sista gången nu. Och vi ska söka på Summer den här gången. Tänk att det här är sista delen av Happy Wheel. Vi kan komma igen säsong två, vi får se det. Tänk att det här är sista Happy Wheels delen. Vi tar han Samus med 2060, nu kör vi. Victory! Smärta. Nej. Och den? Nej. Nej. Ja, så. Vilken nu då? Ja, men. Summer Adventure. Det är väl ett. Förlåt om ni ser det när jag trycker på. Förlåt så mycket. Nej! Come on! Come on, bro! Summer camp. Oh nej. Inte det där. Det kanske kommer något läskigt. Nej, nej. Summer mission. Ja! Såg ni det? Reslever. Nej, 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 nej. No. No. Summer. Bobby New. Och han. Nej, funkar det verkligen inte. Han. Ja. Bra. Yes. Men alltså, nej! Rest level. Fan. Alltså, fan. Nej! Alltså, fan! En sista gång med den här leveln. Sen så... Fast... Vilken fan kan gå? Han då? Nej! Du skojar! Du gör inte det. Jag vet inte. Alltså, come on. Come on. Please. Christmas War. Eller vad står? Jag vet för han inte. Nej. Vad kommer? Jäklar. Nej. Nästan. Vi kör nu. Nej! En sista chans nu. Det här är sista Happy Wheels-film. Vi får skynda oss nu. Ja, men det här funkar verkligen inte. Ja. Tack för den här gången, Happy Wheels. Tack så mycket ni har tittat på den här Happy Wheels-film. Gilla, kommentera och prenumerera så ses vi imorgon med en ny doggyberättande. Nej, en... Vi får se. Vad det blir imorgon. En dag berättar om sommaren. Då ses vi då. Hej då!